Tjenare igen, gott folk. Skeppen, jajamän. Jag är åter i tjänst nu efter en dags ledighet. Jag har fått ett brev från Gunilla igen. Hon är flitig i denna värmen. Ja, jag kan inte säga annat. Fantastisk skribent som jag inte har vänt. Och det har ju inte hänt. Nej, precis. Jag ska läsa upp det här brevet så får ni höra vad ni tycker om det här. Det börjar så här. Bästa Hasse. Hej skripen. Hej, hej. Nu osar det verkligen katt om detta med EU, NATO är väl passé för ett tag i alla fall. Blir så obotad trött på folk som liksom SD verkligen är de riktiga kappvändarna. Jag röstade i EU-valet om att inte vara med i EU 1996. Men det som gick ut och sa att det är samma uppfattning som mig, de går snällt ut nu och gör det. Det är inte bra för då. Har du sett hur dumma folk är? Kappvändare har verkligen fått ett ansikte. Inte ens dessa barnstugor får vara i fred. Där vandaliseras det och så står härliga till. Kallas visst för demokrati och yttrandefrihet enligt vissa naiva politiker. Ingen nämnd, ingen glömd och ingen gömd. Nej. Självklart att det som är emot andras åtgärder ska på härja. Visa sina synpunkter för att bara i eget håll, åt eget håll. Skit i andra, här ska ingen få säga emot. Idag så kom nya besked om flickan Lisa. Hon ska till varje pris utvisas i demokratins och frihetens namn. Såklart, hon är ju bara ett litet oskyldigt barn som inte vi ska ha i Sverige. Endast kriminella med bakgrunden som får vem som helst att svimma och beskräcka sig ska få njuta av den förmånen. Vad är nu FN och de fina orden i barnkonventionen? Frågetecken. Jaså, de har glömt. Hittar inte dokumenten. Skitsamma, det är ju bara en flickunge som bryr sig. Sveriges förfall i ett nötskal. Här kan man inte ens skydda barnen. Det har ingen talan. Vuxna sviker så in i helvete och vill inte ens befatta sig med det mest grundläggande att värna livet för en liten flicka som inte gjort en fluga på när. Hon har ju människor i sin äld som ingen heller vill än att fortsätta ha henne i sin vård. Hon kan ju inte ha det bättre, men det vill som sagt inte myndigheten i Sverige och det är en stor förbaskad skam som går på torra land. Sverige bygger verkligen murar för oskyldiga små barn. Jag måste flika in och säga det att jag blir rosenrasande. Jag blir fullständigt rosenrasande när jag läser och får reda på detta. Fan, ta den jävla idiotjäveln till minister som har bestämt det här. Eller migrationsverksidioten. Hoppas de hänger den jäveln i ett träd någonstans. Den 6 juni så ska Gustav den 16 återigen dela ut dubbla medborgarskap till både familjer och enskilda. Man får ju hoppas på att det inte är några barn som får den möjligheten. Det vore ju att svika lilla Lisa. Hon har ju varit här sedan hon föddes. Så sprack den bubblan också. Men Kalle gör ingen skillnad. Släpp in det bara och låt det hållas. Nu kluckar det även i USA om hur detta landet ödat sina dollar på invandringen. Trump fick skit på att han ville sätta upp hinder mot dessa länder och fick skit för det. Avarterna ser det idag. Biden har administration släpper in 10 till 15 000 immigranter i veckan. USA har nu 52 miljoner utan uppehållstillstånd som befinner sig olagligt i landet. Har nu den soppan, hur den soppan gick till? Och detta kostar landet biljoner. En viss familj har monopol på att
härbärgerar dessa människor och det börjar se ut liksom här med gängkriminella, brotten ökar såväl som våldtäkter. Det är en organiserad verklighet med bordeller, barn, sexfabriker, kidnappningar och det mesta bara ökar. Kan verkligen USA i medborgare tycka att det är 4 år har varit bra? Bidens organisation har tillåtit detta och folk med lite vett i skallen ser nu att faran för USA är uppenbarligen att kollapsa. Något vi själva har erfarenheter av här i vårt eget land. Ingen som vet hur detta ska sluta. USA har inga pengar kvar. Sverige har inga pengar kvar. Inget förnuft heller. Här kommer alla kappändare att sammanstråla och gå snällt till val. 5 år av nya lagar som är mot oss och skörden den kommer inte att bli så bra. So goodbye, kära land. Vad var det jag sa? Vulkanen har talat, Hasse. Nu ska jag ta det lugnt. Fick ett mejl från tidigare kollega om att det som har det svårt och jag har undrat vad hon tagit vägen. Skriver och undrar, så nu har hon svarat att hon lever i alla fall. Det känns hoppfullt. Håll nu gott, Hasse, och du vet att jag håller med dig i allt du säger som är emot dig i chatten. Kockskruvar är ingenting jag har och livet går vidare så länge vi orkar. Kram, Gunilla. Ja, Gunilla, du behöver inte hålla med mig i allt vad jag säger i chatten eller i mina videor. Absolut inte, det ska du inte göra. Men du är ju som jag, en vuxen människa och har dina egna åsikter och det ska vi ha. Och det ska vi fortsätta ha oavsett vad trollerna tycker. Men som sagt var, kära Gunilla. Nu får vi se vad folk tycker om detta. Spännande. Med dessa ord säger jag tack för en stund i alla fall. Och önskar er alla en fortsatt trevlig eftermiddag. Solen skiner, prydar upp balkongen förut. Och hon har det jobbigt, det är varmt för henne. Det är jättevarmt. Men vi ska inte gnälla. Jag är glad för värmen, jag tycker det är jätteskönt. Tjingeling ifrån Skorippen i Angered.